No moi, vem är du? Jag är Sussu. Sussu, Sussu. Det här är Sussus soliga som sänder stöd. Det här är... Sussus soliga söndagsstund show. Nu, varför ska man se på den här showen då? För att bli glad och för att... Varför ska man se på den här? För att det är jätteroligt och man får se om Sussus liv. Nu, varför är det du som är i huvudrollen då? För jag är solig och glad. Varför jag är i huvudrollen? Varför är du i huvudrollen? No, det var egentligen bara så att det blev tal om det här och jag kan inte svara på sådana frågor. I det här avsnittet ska vi göra snögubbar. Jaha. Det är en snögubbe. Okej, okay. Varför ska du göra en snögubbe då? För snögubbar är roliga och kivoga. Exakt. Att bygga snögubbar för snön är lite för torr. Det är för kallt idag och det är jätte dåligt. Det kommer nog att få en, men det kräver hårt arbete. All right, so this is a song about anyone. It could be anyone. You're just doing your own thing and someone comes out the blue. They're like, all right, what are you saying? Yeah, can I take your digits? And you're like, no, not in a million years. You're nasty, please leave me alone. Och vad ska vi göra nu? Nu ska vi åka pulka med snögubben tillsammans. Och ha det riktigt, riktigt roligt. Det var jätteroligt. Eller vi har lagat en snögubbe och det var jätteroligt. Vi ses nästa vecka och då ska vi ha det ännu roligare. Hej då!